Ja, det blev ju en succé av tippningen igår, Conny Svensson. Och nu sitter vi här inför semifinalerna och tänkte att du skulle få ge din syn även på dem. Om vi börjar med dagens första match. Vi har Finland som tar sig an ett, ska vi kalla det ett lite skakat Tjeckien? Ja, det kan man väl minst sagt säga. Tjeckien har ju spelat väldigt darrigt här nu i två matcher. Speciellt mot Norge måste jag säga, där de faktiskt i sista perioden, i sista matchen i gruppspelet, tappar allt. Och släpper in tre mål och håller på att släppa in ett fjärde. För, ja, vilket hade gjort att de hade förlorat den matchen. Då. Kvartsfinalen, som sagt, visste vi att de skulle få det jobbigt mot Estland. Och där de blir väldigt mycket spelförande. Och det har de ju problem med. Nu i semi så kommer Tjeckien att få spela sitt eget spel. Vi kommer att se ett helt annat lag, helt övertygad om. Tjeckien tycker om att ligga i egen zon och spela försvarsspel och kontra. Finnarna, som fram till nu har gått fram som en ångvält, kommer nog att stöta på lite patrull. Får de inte hål tidigt så då kan de bli lite frustrerade. Så att jag tror att vi kommer att se en jämnare drabbning än vad många tror. Sen att jag håller Finland som favoriter och att det mot slutet kanske springer iväg, det är ett väldigt tänkbart scenario. Men ja, Tjeckien lite outsider. Dock, de saknar ju Radim Čepek och det syns väldigt tydligt. Så att de har ingen riktig motor i laget, någon som kan säga från och visa lite attityd. Så att jag håller Finland som stor favorit, men vi kommer nog att få se ett annat Tjeckien än vad vi har varit inne. Just det med Čepek är rätt intressant med tanke på att det sägs ju att det var lite osämja i laget som gjorde att han fick stanna hemma. Men det känns lite grann som att nu kanske det hade varit så att han behövs helt enkelt. Så är det, och det har varit ganska tydligt i den här turneringen hittills. Dock så har de säkert väldigt goda grunder för varför han inte är med. Så att jag tror väl att på sikt kommer vi nog inte se honom så länge det inte byts en förbundskapten i Tjeckien eller ja, hur man nu ska lösa det där. Men visst, han hade behövts nog enormt just nu. Ja, och så sen då lite senare ikväll så är det så att Sverige tar sig an Schweiz, som ju har gjort väldigt mycket mål i den här turneringen, inte fullt lika mycket som Sverige, men vad tror du om Schweiz som motståndare för Sverige i en semifinal? Om inte jag minns fel så semi förra VM vart ju en suddenvinst. 3-2, ja. Så att, nej, vi kommer få se en ganska jämn match. Schweiz är taggade och de bara längtar efter den här första vinsten så där i ett stort sammanhang. Så att, herregud, de kommer vara supertaggade. Vi är dock väldigt medvetna om uppgiften. Och vi har mött Schweiz ett par gånger här nu på kort tid och ganska klart för oss hur de spelar. Men det är samma sak med Schweiz. De tycker om att ligga i egen zon och ligga och kontra mot oss. De har en stark första femma som dessutom försöker att ibland föra spelet mot oss. Vilket gör att tyvärr så lämnar det lite utrymme för oss också där vi kan straffa dem lite grann. Men vi måste ha bra koll på deras första femma. Så är det. Ja, om vi tar matchen igår då mot Norge, vad vill du ta med dig från den matchen i spelet mot Schweiz? Det vi visar är faktiskt att vi kan slå om och börja spela lite lägre försvar och ligga lite på kontring. Vi har ju, som jag sa innan, vi har spelat 180 minuter anfallsspel innan liksom, och det är inte lätt att bara slå om. Även om många tror det, så det är skitsvårt att bara slå om. Det är mentalt liksom en jätteomställning och helt plötsligt ta egen zon och spela. Vi gör ett par kontringsmål. Det är jättebra att vi har det med oss. Och där visar vi att vi är på hugget, för att en kontring är frukten av ett bra försvarsspel. Så att det har vi med oss. Ja. Till sist tänkte jag bara hoppa tillbaka lite grann till Finlandsmatchen. När vi pratade lite igår om det raka spelet som hade saknats i Finlandsmatchen. Hur tyckte du att det såg ut i deras kvartsfinal? Jag måste ärligt säga att de hade en mycket, mycket högre intensitet i deras kvartsfinal än vad de har haft innan. Lite grann det vi har förväntat oss av dem. Att det är lite mer rakt och inte bara spela runt med rörelse och passa enkla bollar. Utan nu var det lite mer in på obekväma ytor och ja, lite mer rejält. Så att, ja, lite mer det Finland vi
trodde vi skulle ha fått se lite tidigare i turneringen. Då. Och så fick ju Ricky Hyvärinen göra något mål. Tror du att han har kommit igång för dem nu eller? Alltså många av spelarna i Finland är ju humörspelare. Vilket gör att vissa dagar så vill de och vissa dagar vill de inte. Och det syns ganska tydligt på deras spel. Jag tror att dock nu när vi kommer till semifinal och final så kommer det inte spela någon roll. De här spelarna kommer att tagga något fruktansvärt. Det kommer sitta kanske 10 000 på läktaren ikväll. 14 000 om de nu går vidare till imorgon. Så att, nej, det är bara det kommer göra att de, nu är det no mercy som gäller. De kommer att köra stenhårt. Så om jag läser dig rätt så tror du på en final imorgon mellan Sverige och Finland? Ja, det tror jag. Kanon, då får jag tacka Conny så mycket och hoppas att vi får göra en liknande imorgon inför finalen då. Tack så mycket Conny. Tack, tack.